Nu ska vi ta tid hur länge det tar för min Macbook Pro 4,1. Vad kan man säga? 2008 års modell med standard utrustning plus 4 GB RAM. Hur länge det tar att starta upp den. Då tänker jag sätta på datorn och timer samtidigt då. Oj, starta lite tidigt men okej. Jag kör. Okej. Och laddar den nu. Där kan man se. Starta upp den från början. Det tog ungefär 1 minut, 6 sekunder. Photoshop att starta. Testerna går på, jag stoppar dem när den slutar ladda helt enkelt, jobba. Så det tog ungefär 24 sekunder. Okej. Där har vi då den nya och där har vi den gamla. Tog skillnad på utseende va? Okej. Och så här ser min Macbook ut nu då. Och där... Nu är den installerad. Skruva i dem där, då skruvar de då. Så är det färdigt. Förhoppningsvis. Och den där locket där då, tangentbordet där. Okej, installation. Installera via extern hårddisk. Snow Leopard. Use English for the main language. Yes. Preparing installation. Set up installation of Snow Leopard. Click OK. Continue. Agree. Oh. Like a glove, yes. It's a country of original. Se hur snabbt det där går då.
Där. 25 sekunder tog det att starta den. Så. Ska vi se hur länge snabbt det tar att ladda. Sekunder. Photoshop. Nu kommer det här gå lite fortare egentligen. Men skitsamma. Så var den satte den i rammen förstås. Lite fuskare. Men i alla fall mycket snabbare. Nu gör jag ett litet roligt test här. Jag slår. Så. Markera alla. Nu ska vi se om jag kan filma. Ta igång allt också. Men gick den aldrig igång, helvete. Ja. Ni ser i alla fall hur snabbt det går. Håller den på. Där kommer front row igång också till sist. Och allt det här gick på under en minut.